Mask. Vad sa? Inte? Tur för er då att ni inte är skolelever i Södertälje. SVT har gjort ett inslag om en gymnasieskola i Södertälje där skolbespisningen nu experimenterar med så kallad krismat. I det som eleverna tror är vanlig tacofärs gömmer sig insektslarver. Ja, ni hörde rätt. Larver. Och det här fick inte eleverna veta innan de åt maten. Vi tittar på hur det såg ut när de fick veta vad det var de faktiskt åt. Vad tycker du? Jättegott. It's uppsök. Vet du vad det innehåller, vad det är gjort av? Det är inte kött. Inte kött? Nej, det är insekter. Insekter? Du sa att det var gott. Ja, men jag tror det är kött. Kan du äta mer? Nej. Hur kan det här vara lagligt? Det borde ju klassas som ett övergrepp. Här äter skoleleverna skolmaten i god tro. Och plötsligt får de en kamera upp i nyllet när de får veta vad maten faktiskt består av. Larver. Nej, det här är inte okej någonstans. Tacos är egentligen en av favoriträtterna i Södertäljes skolbespisning. Men den här dagen har man alltså prövat att servera en färs gjord på insektslarver. Eleverna får veta att det är framtidens mat, klimatsmart och nyttig och att larverna levt ett gott liv. Framtidens mat. Klimatsmart. Nyttigt. Det finns nog en biologisk anledning till att de flesta av oss blir väldigt äcklade av tanken på att äta insekter. Att vi ska tvingas äta insekter för klimatets skull har ju avfärdats som en konspirationsteori. Ni vet det här med att eliten kommer tvinga folket att äta insekter i samband med World Economic Forum, WEF:s plan The Great Reset. Kärnan i den här teorin är att eftersom vi har börjat se mer direkt och indirekt reklam för att äta insekter så börjar många tro att det beror på att makthavare försöker förbereda oss på att tvingas äta insekter. Inte minst har makthavarna i just WEF gjort reklam för att äta insekter med motiveringen att vi på så sätt ska kunna stoppa klimatförändringar. Och det verkar ju stämma. De säger ju i SVT-klippet att eleverna har fått höra att den här insektsmaten är klimatsmart och framtidens mat. Själv säger jag... Jag hoppas verkligen att föräldrarna till de här eleverna som tvingades äta larvfärs har låtit skolan höra ett och annat. Jag håller med Thomas Dileva. Varken barn, ungdomar eller vuxna för den delen ska tvingas vara labbrottor i olika myndigheters och organisationers sjuka experiment.